Men det är du, Kjell Runesson, i blåa stav i ledningen. Före Bosse Stilsö, som har vi Filip Larsson först på nio detalj. Ingesson på fjärde och Reynolfsson i sin Opel på femte platsen. Reynolfsson tar det lugnt och försiktigt med sin Opel. Brunesson ligger fortfarande i ledningen och kommer över backen nu. Med Stenström som går tvåa. Larsson som trea. De har ett antal tack för att ta alternativet. Det var inte de två där framme. Ska vi se om någon utav dem går in. Stenström behöver gå in nu. Det ligger ett utrett Filip Larsson, väldigt gång till, fullklockan fullpoängare. Brunesson i ledningen, han har inte varit inne på alternativet. Han måste ju gå in med sig. Han måste ju även ta alternativet en gång, han blir ju svartflaggad. Så Larsson ligger där bara och avvaktar, precis där bakom. Visar att här är jag, när du tar alternativet så sticker jag. Ska vi se, järnorna. Tappar ner till bredplats. Det var Kenström som gav upp på andra platser. Och vi får med Håkan Filip Larsson. Som var en fullpoängare. Döljer mot Stenström. Och tredjeplats Runesson. Tre bakgrundsåkarna i topp. Sen har vi Ingesson. Och Kungsbacka på en fjällplats. Och